Anna Bäck, årets kvinnliga idrottare 2018 på Parasportgalan. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Ja. Vad tänkte du när du fick höra ditt namn ropas upp under galan här? Jag vet inte riktigt. Det blev mitt namn. Och sen så kom Lena som jobbar på Parasport i Värmland och flög på mig nästan. Så att det blev en jättestor kram. Och så gick jag upp. Alltså glädje, stolthet. Ja. Det har varit ett fantastiskt 2017 får man säga. Sammanfatta det kort. Från att inte veta alls vart jag stod i jämförelse med mina konkurrenter. Och jag blev ju klassad också. Alltså. Jag blev indelad i den klassen för att möta personer med rätt eller med samma funktionshinder för att få så bra. Eller få rätt motstånd om man säger. Så jag hade ju ingen aning om när jag började. Jag började ju i utvecklingslandslaget i maj, första världskuppen. Kom tvåa i tempo och vann mitt första linjelopp där. Så att det var ju när jag tog silvermedaljen på tempot så hörde jag ju tyskan som vann nationalsången där och då stod jag och tänkte att någon gång så vill jag att liksom de spelar svenska nationalsången för mig. Mm. Men det dröjde bara två dygn så stod jag där. Så att det har varit märkligt. Från att inte veta alls till i september då, i början av september när jag vann VM-guldet. Alltså det har gått det har gått så fort så att jag väl inte riktigt växt in i det. Jag tycker det. Ja. Mm. Nu sitter du här med ett av de finaste priserna under årets Parasportgala. Du har inte hållit på med paracykel särskilt länge. Du var ju även nominerad som årets nykomling här. Berätta, hur tog du dig in i paracyklingen? Jag var ju motionär i flera år, cykelmotionär. Körde lite olika lopp och så hade jag anmält mig till Vätternrundan. Och då fick jag läsa ett reportage om Henrik Marvig, en kille från Jönköping som hade varit med om en motorcykelolycka och börjat sin paracykelkarriär och körde i landslaget. Så då skrev jag till han på Messenger att det var kul att läsa om honom och att jätteintressant och inspirerande. Mm. Och då så skrev han att man hör av dig till Micke. Så Mikael Lindgren då, som är landslagstränaren. Och på den vägen blev det liksom, det bara blev. Ja. Ja. Och jag har ju tränat mycket i många år, men jag har ju inte tävlat liksom. Så att. Vad betyder cyklingen för dig? Den betyder jättemycket. Den betyder att jag får känna mig, alltså jag får känna frihet. Jag kan vara med. Även de som inte har funktionshinder så kan jag vara med. Jag har ju dålig muskulatur och balans och nerver och reflexer i fötterna. Så att just att sitta fast i pedalerna och kunna jobba med lårarna, det liksom ger att det kompenserar. Mm. Så det ger mig frihet, glädje, fruktansvärd smärta många gånger. Men det är alltid så skönt när man är klar. Mm. Jag brukar fundera så här, när kommer det att bli tråkigt? När kommer det att bli tråkigt att gå ner i källaren och köra en och en halv timme? Men jag kommer inte dit. Så att jag har väl hittat rätt. Mm. Och till de som inte har hittat rätt, eller vad man säger, vad skulle du säga till de som inte har testat? Alla är bra på någonting. Det gäller bara att hitta vad man är bra på. Och hitta vart får jag min motivation, vart kommer den igång, vart händer det där jag vill mer. Och vill man inte mer så räcker det också, men jag tror att vara intresserad, vara nyfiken, fråga, var inte rädd. Och vi är massa människor som bara här ikväll som bara vill dela med oss av alla erfarenheter och kunskaper vi har. Mm. Så att är det någon som vill fråga någonting så är det bara att höra av sig. Då kanske du blir nästa Henrik Marvig då, helt enkelt. Ja, precis. Ja, det är en stor kostym att fylla kanske, men absolut. Det skulle jag vilja ha.
Grattis än en gång och ha en trevlig kväll. Tack så jättemycket. Svenska Parasportgalan presenteras av Scandic.